Hej och välkomna till det här första webbinariet i webbinarieserien Tvärmedialt och kreativt berättande. Jag heter Viktor Lindbäck och jag jobbar som verksamhetsutvecklare i kulturarvsstudion på Riksantikvarieämbetet i Visby. Dagens webbinarium, som är det första av totalt 6 webbinarier, det kommer att handla om det mänskliga berättandet. Och det är ju ett ämne som är lika aktuellt nu som under paleolitikum och lika aktuellt i Visby som i Ulaanbaatar. För det mänskliga berättandet, det är universellt i både tid och rum. Och det går tvärs över alla både analoga och digitala mediegränser. Berättandet, det är lika gammalt som mänskligheten själv. Och kanske är det till och med så att det är berättandet som har gjort oss till människor. Och som har gett oss ett kollektivt medvetande och ett gemensamt minne. Och det är här vi kommer att börja webbinarieserien. Med det allra äldsta muntliga berättandet från människa till människa. Och det är världsarvet Sagobygden som kommer att visa exempel på hur det muntliga immateriella kulturarvet kan berättas, leva och utvecklas. Både genom och förbi digitala medier. För det är ju själva berättelsen och berättandet som är kärnan i all förmedling. Och det är ju oavsett vilken teknik man använder, om man jobbar analogt eller digitalt eller inte använder någon teknik alls, så är det hela tiden berättelsen som är det väsentliga. Ingen upplevelse och ingen förmedling blir bättre än sin berättelse. Vi på Riksantikvarieämbetet vill genom den här webbinarieserien få igång en dialog kring just tvärmedialt berättande och kring berättandets möjligheter och betydelse. Och vi vill också veta vad det är som finns, vad som inte finns och vad det finns behov av mera kunskaper kring. Så var därför gärna aktiva i chatten. Dela tankar och frågor. Ingenting är för litet eller för stort eller för dumt eller konstigt, utan var aktiva. Dela gärna också länkar och tips. Det kanske är några av er som är med idag som har provat att jobba med berättande på olika sätt och olika nivåer. Men våga också berätta om det som inte gick så bra, för att det bidrar ju till den samlade kunskapen och till högre kvalitet på framtida projekt. Ja, nej, men då fortsätter vi och då hälsar vi Sagobygden välkomna. Tack så jättemycket, Viktor. Fantastiskt roligt att få den här möjligheten att få berätta lite om vår verksamhet här på Sagobygden. Så, har alla hängt med? Jag tittar på Viktor för att se, jag fick en tumme upp här också, vad bra. Djävulen var från början en ängel, ja, ljusets ängel. Han huserade i Gudfaders himmel ända tills den dag då Gudfader tröttnade på djävulen och hans upptåg. Så han kastades ut ur himlen tillsammans med sina onda andar. De regnade ner på vår jord i 3 dagar och 3 nätter. De regndroppar som regnade runt våra hus, ja, det blev ju gårdstomten och vätten. De droppar som regnade i sjöar och bäckar, ja, det blev näcken och hans anhang. De som regnade i bergen, ja, det blev jättarna. Och de som regnade i våra skogar, ja, det blev troll och skogsrån. Och mycket måtte det väl ha regnat just här i Ljungby i Småland. Så mycket lottatio och annat elände som vi har just här. Välkomna till min värld, till vår värld, till Sagobygden. Mitt namn är Ellen Sjömålen och jag arbetar som berättarpedagog här på Sagobygden. Och jag ska få ta med er på en liten resa kring hur vår verksamhet ser ut och hur vi har arbetat med digital verksamhet. Under tiden här så kommer jag göra lite uppehåll så jag har möjlighet att ställa frågor i chatten. Nu ser jag att jag inte ser chattfönstret just nu, men jag tänker att det löser vi på något sätt sen om det kommer frågor. Hörs det bra eller är det någonting som vi behöver åtgärda?
Det hörs bra. Däremot så verkar du ha, du hade jättefin uppkoppling här just innan vi drog igång. Nu så hackar du ganska mycket. Kan du ha flyttat datorn lite eller kopplat ur trådat eller något? Jag sitter på en stationär dator. Till och med det, ja. Okej. Okay. Ja. Ljud går igenom jättebra. Vi ser presentationen så det är fint. Det är mera din kamera som hackar lite grann. Men vi får nog leva med det. Ja. Det kanske ger sig. Ibland är inte tekniken alltid med en, helt enkelt. Men det är bara att köra på. Vi kör på. Jag tänkte att för att ni ska få en liten bakgrund till vad Sagobygden är för en verksamhet och hur vi fungerar idag, så ska jag börja ifrån början med den här stilige mannen här uppe på bilden. Hans namn var Gunnar Olof Fylten Cavallius och jag tror att han är ett känt namn för rätt många som sitter med här idag. Men han sägs ju vara den svenska folklorismens fader och han föddes i Visslanda i Alvesta kommun, eller nuvarande Alvesta kommun. Och jag skulle kunna ha en hel föreläsning till om hans liv och levande, men det Gunnar Olof gör, det är ju att han samlar in material i form av folksagor, sägner, gåtor, folklore helt enkelt. Framförallt från våran region Värend. Och detta gör att vi har ett otroligt väldokumenterat material ifrån just 1800-talets mitt. Och Gunnar Olof, han ger sig i kast med att försöka skriva sagoböcker likt bröderna Grimm, men det blir ingen kommersiell hit riktigt. Men materialet sparas ju och bevaras och det är vi jätteglada för det lägger grunden till väldigt mycket som vi arbetar med idag också. Men jag ska hoppa framåt i tiden, ända in i 1900-talet, 1990. Det är kanske inte någon... Ja, det blir ingen som är förvånad i det här sällskapet, just att den industriella revolutionen gjorde ju att muntligt berättande, alltså konsten att berätta och förtälja saker till varandra, att det var en konstform som i princip höll på att dö ut. Men i slutet på 80-talet så börjar berättandet få en liten renässans och här i Ljungby så är det två, ja, framförallt en bibliotekarie som heter Per Gustafsson. Och jag vet att du lyssnar idag, så att det är jätteroligt att du är med här. Som i bibliotekets regi arrangerade den första Ljungby berättarfestival. Och det skulle jag också kunna ha en hel föreläsning om. För de som deltog på den här festivalen sommaren 1990, de liknade ju vid Woodstock. Den svenska berättarrörelsen föds. Och man startar berättarnätet Sverige och snart så dyker upp berättarföreningar lite överallt i Sverige. Och här i Ljungby så grundar man berättarnätet Kronoberg som är en ideell förening fortfarande idag som är våran huvudman. Vi har alltså ett årsmöte och en ideell styrelse som högsta beslutande organ. Och det är vi jätteglada för det innebär ju att vi har en stor, stor gemenskap med ideella berättare som är engagerade. Så festivalen går över i regi för den här föreningen och fortsätter att arrangeras år efter år och hade gjort så oavbrutet fram till 2020. Och då vet ju alla vad som skedde. Men vi hoppas ju på att vi ska kunna få till en festival i år i alla fall. Samtidigt som man fortsätter arbetet med de här festivalerna så börjar man titta på landskapet. För mycket av de här sägnerna som Gunnar Olof har samlat in, det var ju just platsbestämda sägner. Och bara för att förtydliga lite, vi skiljer ju på folksagan och sägnen. För folksagan det är ju det här under det magiska, det var en gång och drakar och demoner, alltså det är sånt som vi kan bestämma att det här är ändå påhittade sagor. Men sägnerna, de gör ju anspråk på sanningen. De har en bestämd plats och person och tid. Och de är väldigt förankrade där de berättas. Så föreningen började med det stora arbetet att märka ut så kallade sägenplatser. Och jag kommer prata mer om dem snart och hur vi arbetar med att förmedla dem. Men samtidigt som detta sker så bör man också titta på att vi behöver ha en samlingsplats. Ett ställe där vi kan mötas för att dela idéer men också presentera det muntliga berättandet. Så 1 april 1999 slår man upp portarna till också Sagomuseet här i Ljungby.
Och det museet, ja, ni kommer få en liten inblick lite hur det ser ut också. Men det är skapat av just Per Gustafsson tillsammans med två konstnärer, Kjell Sundberg och Mia Enarsdotter, som gestaltar våra folksagor och sägner här nere på ett fantastiskt sätt. Så kommer jag göra ännu ett hopp. För sedan 99 så har det hänt jättemycket. Sagobygden har fått fast personal för att förfrågningar ut till skolor och näringsliv har självklart ökat. Och idag är vi tre berättarpedagoger anställda som arbetar både med pedagogisk verksamhet, med guidningar och annan typ av berättande. Och det arbetet och det som har skett här tidigare, det föranleder ju att vi 2018 hamnar på UNESCOs register of good safeguarding practices. Det här är ju tyvärr ingen lista, så vi är ju inget världsarv i den benämningen som pyramiderna och så. Men vi var det 20:e i världen som hamnade på det här registret över goda exempel på hur man kan arbeta med immateriellt kulturarv. Och det är vi självklart jättestolta för det är just det muntliga berättandet och hur vi arbetar med det som har gjort att vi har hamnat på, den här, på det här registret. Konventionen som det här berör, alltså konventionen om tryggandet av det immateriella kulturarvet, den togs fram 2003. Sverige ratificerade den 2011 och det är ju ISOF som framförallt är den myndigheten som arbetar med konventionen idag. Och vi blev faktiskt rådgivare till den här konventionen på UNESCO-nivå 2014. Så vi har arbetat länge med den här konventionen och den genomsyrar väldigt mycket av det vi arbetar med idag. Så, det här var en väldigt kort introduktion till Sagobygdens historia och kanske en bra grund att utgå ifrån nu när vi går vidare och tittar på lite mer konkreta exempel. Men jag pausar lite för frågor och så får vi se om min bild har stabiliserats lite. Bilden har stabiliserats så att det ser jättebra ut nu, helt klart. Vi har inga direkta frågor i chatten just nu, utan det är, vi har lite teknisk support här och försöker få ordning på allas ljud och dylikt, men du får gärna fortsätta på. Mm. Vad härligt. Då kastar vi oss in i våra sägenplatser. Vi har idag skrivande stund 42 platser ute i Sagobygden. Och nu ska jag ge mig på någonting här, för jag ska kunna klicka här. Vad bra. Här ser ni vår sägenkarta. Och Sagobygden består av tre kommuner. Alvesta, Älmhult och Ljungby kommuner. Och ni befinner er då i Kronoberg. Och jag förstår att vi hade finska deltagare här. Jag skulle haft en Sverigekarta, inser jag. Det har liksom pekat ut var vi befinner oss geografiskt. Men det kanske vi kan lösa sen. Och då ser ni här de här röda prickarna representerar sägenplatser. Och är man nu lite så noggrann så ser man att det finns en 43:e plats. Och det är en sägenplats som vi inte har tillfälle att inviga än på grund av pandemin. Men så spridda är de. Och vissa ligger på mer urbana, lättillgängliga ställen. Och vissa befinner sig mer ute i lite mer otillgänglig terräng. Det beror ju helt på vad sägnerna har berättat och var de kommer ifrån. Varje sägenplats har ett skåp också, där vi berättar historien på svenska och tyska och engelska. Och som besökare då så får du också möta en illustration av Kjell Sundberg när du kommer ut till skåpet. Varje skåp har en lokal skåpsvärd, någon som hör hemma den trakten som sköter om skåpet och ser till att vi har aktuella broschyrer på plats, kanske om vårt sommarprogram också, och som ser till att platsen sköts om. Vi har också en fysisk karta som man kan hämta på turistbyråer och på museet. Och man kan också besöka vår hemsida för att ta del av våra sägner. Och nu ska vi se om jag lyckas med det här konststycket också. Om ni hänger med. När du kommer in på vår hemsida så möts du av en karta och en liten introduktion. Men också alla sägenplatserna med en illustration. Och klickar du in på en sägenplats så kan du även lyssna till berättelsen. Och detta finns även tillgängligt på tyska och engelska.
Och så då också en karta. Så tittar du på detta i din smartphone, ja, men då kan du koppla detta till Google Maps till exempel för att ta dig vidare och få liksom en kartfunktion. Och sitter du hemma så har du också möjlighet att som sagt, sitta i den här filen. Ska ta oss tillbaka. Så. Vi har också en app som togs fram 2009-2010 där man också kan då lyssna och se våra sägenplatser. Och mycket av den teknik som jag kommer prata om idag, det är ju sånt som vi har arbetat med i snart mer än 10 år. Så att de exemplen som jag tar upp här, det är ju sånt där vi har behövt också uppdatera mycket. För någonting som funkar i 2009, det vet vi ju alla att det har inte samma bäring idag. Vilket innebär att man får jobba med uppdateringar och att hitta moderna nya lösningar där man kan då, som är kompatibla med de här gamla skulle jag säga. Och vi levandegör också de här sägenplatserna med berättarföreställningar. Sommartid framförallt där våra ideella berättare är ute och berättar antingen direkt på platserna eller i anslutning till dem och berättar inte bara sägnerna utan också andra folksagor och berättelser. Här har vi en bild på skåpet. Och här är vår verksamhetschef Meg Nömgård som den här dagen till ära hade på sig värensdräkten. När hon då står bredvid Blända sägnens skåp. Och här ser ni illustrationen och själva texten. Och för er som inte känner till Blända, jag måste ju bara, det här kommer bli mycket, det kommer bli lite så här små berättelser hela tror jag kommer kantas här. Men Blända är ju en, ja, en fantastisk kvinna som enligt sägnen då, hennes männen i hennes by var ute och krigade mot dansken, självklart som det är här nere. Och helt plötsligt så står en dansk här och är beredda då att anfalla byn. Och Blända samlar kvinnorna och de bestämmer sig för att de ska lura danskarna. Så de bjuder in dem istället och bjuder dem på god mat och dryck. Och när de är tillräckligt fulla, ja då drar kvinnorna männens svärd och skär halsen av dem. Och som tack för sitt hjältedåd så har världens kvinnor enligt tradition dels kungens monogram på sin folkdräkt samt att världens kvinnor sägs ha haft lika arvsrätt som sina bröder och när de gifter sig får de föras till kyrkan till ljudet av pukor och trumpeter. Bara det gör det värt att bli kronobergare tycker jag. Här ser vi också en bild på vår sägenkarta. Och det är en, ja, en ihopvikt historia där man dels får kartan men också en liten kort beskrivning av varje sägenplats med en GPS-koordinat så att man lätt kan hitta dit. Jag ska bara trycka tillbaka så vi hamnar ut till början. Tack så mycket. Och här är bara, det är lite svårt att visa en app så här, men när man laddar hem vår app Sagobygden då, så får man upp då att man kan läsa mer om sägenplatserna, om vårt sagomuseum och våra geocacher som jag kommer att prata mer om en liten stund. Ja, det var en väldigt sån introduktion in till hur vi jobbar med de här sägenplatserna. Och för oss är det väldigt viktigt att vi har det här mötet som också sker i att du kommer till den här platsen, du har skåpet, du kan ta dig till berättelsen skriftligt men att du också har möjligheten att gå in och höra, lyssna till berättaren som berättar in detta. Och att det är också någonting du kan göra hemma. Du kan faktiskt sitta hemma om du inte har möjlighet att besöka platsen och få både en bild men också få berättelsen till dig. Mm. Jag tänker pausa för frågor där innan jag går vidare. Nu har det rasat in mängder med frågor här i chatten. Så att, vi börjar här med frågan. Upplever ni att den fysiska kartan som lämnas ut fortfarande behövs? Ja, för vi ser att många har ju den här i bilen. För vi har ju turen att alla sägenplatser är uppmärkta med de här vackra vita skyltarna. Så att vi, många har dem i bilen faktiskt. Att man kör förbi, ser det och stannar. Så där har den en jätteviktig funktion tycker vi fortfarande. Sen är det ju inte som, alltså vi har ju många besökare som har tagit ner appen istället som kommer till oss självklart på somrarna som när de besöker museet berättar att åh, men vi hittade den här appen och nu har vi tagit och besökt alla sägenplatser och så. Men då blir de lite glada när de ser att det finns en karta för det är ju alltid något speciellt att ha något att hålla också. Mm. Mm. Men det kan jag hålla med om också. Jag är ju mycket ute och kollar på
med den här typen av åskådliggörande och platser och kartor. De fysiska kartorna behövs. Och jag har den också i bilen, att det är någonting annat än att ha en krånglande app. Man är inte beroende av uppkoppling och av en liten halkig telefon och det hoppa och far på skärmen. Liksom, kartan finns där och är ganska konkret. Det kommer fler frågor här. Vilken teknik nyttjas idag? Ett riktigt specifikt. Du menar appen kanske? Det är nog frågeställaren som kan. Mm. Tyvärr är jag ju berättarpedagog och inte apputvecklare. Så att rent exakt vad vi använder för programvara, det kan jag inte exakt svara på. Men den är kompatibel för både Android och iPhone. Och är ju rätt så mastig, för att när du laddar hem den då så får du ju ner både berättelserna och GPS-koordinater och sådär. Så att det är en rätt så mastig historia och som har uppdaterats och blivit mycket lättare också, ska sägas, under arbetets gång här. För idag vill vi ju inte ha supertunga appar på våra telefoner som tar massa plats, utan man vill ju ha något mer som är lite mindre. Vad är den längsta distansen mellan två sägenplatser? Har det varit problem med mobiltäckningen? Mm. Jag skulle säga att de längsta, nu ska vi se om jag kan gå tillbaka till, nej jag kan inte gå tillbaka dit. Det här rör sig ju om att det sträcker sig över kommuner, kommungränser, så vi pratar ju mil ifrån den som är längst bort till den som, alltså längsta. Och vissa vet ju att det är dålig mobiltäckning när vi framförallt rör oss mot gränserna, mot Halland till exempel, där det inte är så mycket bebyggelse idag, utan det är här sägenplats 1 befinner sig till exempelvis ute på en myr, och där ute har vissa upplevt att det är svårt att få mobiltäckning. Så att appen ska man ju ta ner innan man beger sig ut. Skulle jag rekommendera. Men så är det ju med alla sådana appar, att ibland står man på plats och så, då ska man ta ner dem. Och då stöter man kanske på patrull beroende på vad man har för uppkoppling. Hur är det med statistik över nedladdningar? Hur många nedladdningar har appen? Mm. Eller det kanske kommer sen? Ska vi se. Jag försökte få fram det, men vi hade under föregående år, coronaåret, så hade vi runt, jag tror när vi tittade på det, att det var runt 200 nedladdningar. Och då kan vi ju inte veta om det är enskilda, alltså det är ju lite diffust den här statistiken ibland. Och ofta så är det kanske en person som tar ner det till sin familj, man kanske har, liksom, man går ut och gör det tillsammans. Så, men jag skulle väl säga det att kartan och hemsidan är väl det som är mest frekvent använt hos oss. All teknik kräver ju underhåll och uppdateringar. Hur betungande tycker ni på Sagobygden att det är med uppdateringsarbetet? Alltså, hur upplever ni att det fungerar i stort? Jag kommer prata lite om det också sen när vi kommer till mina avslutande tankar kring de här tekniska lösningarna. Och när man upptäcker att har man eftersatt det arbetet, så är det ett jättestort jobb när man helt plötsligt står och behöver ha kommunikation då med apptillverkaren eller den som har programmerat programvaran, att man kanske vill uppdatera någonting. Och har man då valt en plattform som är rätt så statisk, du kan inte ändra så mycket, då blir det ett jättearbete just där och då. Men sköter man det kontinuerligt, jag tror att man får in det i sin verksamhet, att man varje år titta till tekniken, precis som man skulle titta till de fysiska platserna, så blir det inte så betungande. Men det som var stort med just det här, det var ju appen, alltså när den skulle göras till Android. För det idag tror jag appar idag, de pratar lite mer samma språk, men den här appen gjorde ju inte riktigt det. Och då blev det lite mer arbete med den. Nej, men Sagobygden, det är ju verkligen tvärmedialt och det finns ju innehåll både i appen och på hemsidan och i skåpen och även hos de levande guiderna. Mm. Är det olika innehåll i de här olika medierna eller är det samma eller är det optimerat för de olika medierna? Berättelsen har ju det finns ju en skriven variant då. Och sen så har den ju mött en levande berättare som har berättat in den. Och där kan du alltid diffa i vad är det för typ av berättare som har berättat in det. Vilket tilltal har han eller hon valt. Men annars så är det samma. Alltså du ska möta samma typ av information.
Sen är det ju också så där att åker man ut och man har en fysisk guide, kanske då under sommarföreställningarna, då färgas ju alltid berättelsen av hur jag har det, berättaren har det i den stunden, och hur publiken är som är på plats också. Som gör att man kanske kan dra ifrån och lägga till ibland. Men stommen i sägnen är ju alltid samma. Och det materialet du möter i appen och på hemsidan, det är samma inspelningar också. Jag menar, en mänsklig guide kan ju lätt anpassa sig, men det är ju värre med inspelat material. Hur är det med åldersanpassning? Finns det olika texter och uppläsningar för olika åldrar? Eller är allt bara en enda allmän vuxen variant? Jag höll på att säga, vi har alltid svårt här att sätta åldersgränser på våra, på det vi förmedlar, för att det är så olika. En berättelse kan ju funka jättebra för en sexåring som är så insatt och som älskar, vet allt om Drakberget uppe på Höga Rör, om draken som bor där uppe och sådär. Och jag tror att vi har ett lite vuxnare tilltal gör ju att det blir väldigt spännande. Det här är ju inte, för att använda fel eller för att säga, missförstå mig rätt här, men det här är ju inte gulligull. Men samtidigt så är det inte, tanken är inte att skrämma, tanken är inte att ge de mest hemska beskrivningar av skeenden, men att vi berättar sägnen för vad den är, och sen så är det där man, där vi utgår ifrån. Jag vet inte om det var svar riktigt på frågan, men... Får jag lägga till en sak? Per Gustafsson. När det gäller texten i skyltskåpet så finns det bara en sammanfattning på engelska och tyska. Så därför är appen väldigt värdefull för besökare som inte förstår svenska. Och när vi skrev texten till skyltskåpen så bemödade vi oss om att skriva på ganska enkel svenska. Och väldigt många av våra berättare har stor erfarenhet att berätta för människor med olika funktionshinder. Så därför är också sägnerna i appen ganska rakt berättade med ett enkelt och muntligt direkt språk. Så vi tycker att det funkar för många olika åldrar. Tack Per. Jag tänkte faktiskt säga det, att om det är någonting jag inte kan svara på så kanske jag får bolla över till Per som ju har varit med från första början. Hur är det med samverkan? Har ni någon samverkan med andra regioner med berättartraditioner? Eller känner ni till, överhuvudtaget till andra liknande plattformar i andra regioner? Det finns ju sägenkartor. Isop till exempel har börjat med sina sägenkartor. Jag kommer att prata lite om ett projekt vi har på gång tillsammans med dem. Och det är klart att det finns ju alla typer av, jag menar, hembygdsföreningar ner på den nivån jobbar ju på liknande sätt. Men jag känner inte till någon, alltså som på vår nivå, på en ideell förening som har gjort sånt här stort omfattande arbete. Det kanske Per har fler exempel på än vad jag har. Men det är klart, vi samverkar ju. Vi gör ju skapande skolauppdrag i hela södra Sverige och har lite olika samarbeten också ut i andra regioner för att hjälpa till och stötta och komma med tankar kring hur vi arbetar. Finns de här sägnerna med på ISOFs sägenkarta, alltså Institutet för språk och folkminnen? Nu ska jag inte skriva en stund säga om alla gör det, för det har jag inte koll på exakt. Jag kan hoppa in där. Väldigt få av de här sägnerna är med på ISOF. Jag tror inte någon som är med på ISOFs sägenkarta. Den har väldigt dålig täckning över Småland. Och väldigt många sägner på ISOFs sägenkarta, det är ju mer korta fragment eller trosföreställningar, och berättelserna är inte alltid så episka. Och skillnaden mellan vår sägenkarta och ISOFs, det är att ISOF inte pekar ut de exakta platserna utan bara socknen där sägnen är upptecknad i. Medan vår karta pekar ut den exakta platsen med hjälp av GPS-koordinater. Nu har ju Sagobygden varit igång i över 10 år med appen, och jag antar att den har fått byggas om och
fixas med flera gånger under den tiden. Ofta brukar ju det här lyftas fram som ett problem med underhåll, att det är tids- och resurskrävande. Men kan man också se det som att det finns en fördel med att behöva göra om sitt material och göra det aktuellt och göra det bättre? Jag tror definitivt som ett barn av min tid och användare av teknik att det är jätteviktigt att titta på hur tar användarna till sig materialet idag. Och det kan skilja bara på 2-3 år, så kan det hända någonting i hur vi tar emot och tar till oss kunskap eller tar till oss information. Och då är det viktigt att se till att det materialet vi har, att det kan gå in i den här nya plattformen eller arbeta om det. Jag kommer prata lite om det sen också, just det här med när vi delar på sociala medier, hur fungerar delandet idag och hur kan man tänka lite där. Så jag tror definitivt det är bra att man kan se till det. Men jag tror också det är väldigt viktigt att när vi väljer digitala lösningar idag, att vi tänker långsiktigt. Att det är en långsiktig investering och att man i dialog med de aktörer man väljer för att ta fram digitala lösningar, att man tittar på kompatibilitet framåt. Det går inte att sia i ens kristallkula hur morgondagens teknik kommer att vara alltid, men att man väljer plattformar som är, alltså där finns en möjlighet att arbeta om dem och förlänga dem och utveckla dem, tror jag är jätteviktigt. Visst är det så att den fungerar helt i offline-läge också om man har tankat ner alltid appen hemma? Ja, det är därför den är rätt så en robust kamrat, den här appen. Nej, men där kommer lite praktiska frågor om finansiering och jobb med skolan och sånt där. Men jag antar att det kommer som en del i själva föredraget. Ja, det kommer komma in lite mer kring, och jag kan säga det, enskilda sådana här projekt kring finansiering och så, där är jag inte super insatt, för det var inte jag exakt som skrev projektansökan 2019, för då gick jag fortfarande på gymnasiet. Men jag kommer prata ändå lite om hur vi jobbar med projekt och projektformer och så längre fram. Men jag fick ju frågan, Viktor sa det, du behöver liksom, kan du visa lite några favoriter, hur det ser ut där ute i Sagobygden, så att det har jag gjort. Och jag har valt 3 stycken sägenplatser som är väldigt olika. Man får ge er en bild av vad man kan möta ute i Sagobygden. Det här är Karins sten som du hittar i Alvesta kommun, som ligger precis på att du svänger av från 23an mellan Alvesta och Ljungby. Och sägnen du möter här handlar om den unga Karin som möter vargar på vägen hem. Och vargarna jagar henne genom skogen, och för att rädda sig själv klättrar hon upp på den här stenen. Och vargarna, de hoppar upp på stenen för att försöka komma åt henne, men de går ju bet och ger upp och ger sig hemåt. Och när Karin äntligen vågar klättra ner, ja, men då springer hon ju hem och berättar för sina föräldrar vad som har skett. Och så sprids den här historien runt i Aringsås, runt i Kronoberg. Och idag, fortfarande om man kommer till den här vägkorsningen, så ska man kunna se vargarnas klösmärken i stenen. Och är man lite vig så kan man också ge sig på att klättra upp på stenen. Och den här sägenplatsen är väldigt lätt tillgänglig. Du kan i princip med bil ta det hela vägen fram. Men den är placerad mitt i en, ja, i en vanlig landsbygdsmiljö helt enkelt. Sen kunde jag inte låta bli att ta med en av mina favoritsägenplatser. Och det är framförallt för att den är väldigt vacker. Det är lille Petter Johans stuga utanför Eneryda i Älmhults kommun. I den här lilla stugan så bodde skomakaren lille Petter Johan tillsammans med sin familj. Och bara för att ni ska förstå hur korta de var, så har vi här faktiskt Per Gustafsson som står inne i stugan. Lille Petter Johan, han var ungefär 1,20 lång, men han var finskomakare i den här byn. Och det finns många berättelser om honom. Och han är ju faktiskt levande person som levde och verkade i Eneryda. Men berättelserna om honom är ju sägenlika. Och den här platsen är väldigt speciell för mig, för min mans släkt kommer från Eneryda. Och min svärmors mor ska till och med ha träffat den här lille Petter Johan. Så det är en väldigt spännande plats. Här har vi en bild från Sommar i Sagobygden, där vi då befolkar de här platserna med berättelser.
Här sitter vår ideella berättare Lena och berättar för en blandning av åhörare, allt från barn till vuxna. Så det här är ju ett väldigt icke-digitalt exempel på hur vi möts där ute. Men att vi söker befolka de här platserna med sin berättelse. Och då brukar någon berätta som sagt för lite säg när någon har med sig någon folksaga. Det brukar blandas lite. Och mitt sista exempel kommer ifrån Ljungby kommun, Nöttja kyrka. Så om det första exemplet var ett exempel på hur det är, alltså hur det är något som ligger i en skogsmiljö, och det andra var ju en stuga som sköts om av en hembygdsförening, så blir det här ett sakralt exempel. Nöttja kyrka har en väldigt spännande historia. Det var nämligen så här att församlingen hade samlat ihop pengar till en egen kyrkklocka och anlitade en mästare i Köpenhamn. Men mästaren, han bemödade sig inte med att ta sig den långa, farliga vägen upp till Sverige och Ljungby. Nej, han skickade sin gesäll. Och när gesällen precis ser till att ska gjuta blandningen till klockan, så kommer det springande en kvinna med sitt förkläde uppdraget. Och när hon kommer fram till blandningen så slänger hon i det hon haft i förklädet. Nämligen silverföremål, stöldgods som hennes släkt hade rövat och stulit i svunnen tid och som hindrade dem från att komma in i himmelriket. Och nu tänkte ju kvinnan att hon då skulle borge sig själv och sin släkt en biljett in genom pärleporten. Och gesällen, han kan inte göra så mycket. Silvret har smält och han gjuter klockan. Och när den sen ringer så är klangen så fantastisk att den hörs hela vägen till Köpenhamn. Och när mästaren hör detta så inser han ju att gesällen har haft i för mycket silver. Så han beger sig själv upp mot Ljungby, och på vägen så möter han gesällen som är på väg tillbaka. Och arg som ett bi över att klockan har blivit dyrare än vad han fått betalt för, så slår han ihjäl gesällen. Så kan det gå. Och så tänkte jag också då bjuda in er lite och se insidan på Sagomuseet. Vi är ju inhysta i ett gammalt apotek. Och ovanvåningen är kontor, det där jag sitter idag. Och nedervåningen är vårt museum. Och jag tänkte bara ge er några bilder inifrån hur det kan se ut hos oss. Här har vi min berättarkollega Tine Winter som är i full färd med att guida några barn och vuxna. Här bakom henne så ser ni den sägen som jag berättade här i början om djävulen och hans fall till jorden. Vi har en lindorm här som man kan krypa in i och se vad den har ätit till frukost, och så kan du komma ut i svansen på lindormen. Nu är det ju tyvärr stängt självklart när det är coronatider, och vi kan ju tyvärr inte ta emot besökare på det sätt som vi har gjort tidigare. Men vi har också haft möjligheten att uppdatera museet. Och bara för att det är lite spännande här, vi ser ju, det finns ju en herre här med fiol. Honom tror jag många av er känner igen som Näcken. Men den här figuren i mitten, kanske inte så säkert att alla där hemma känner igen honom. Skulle du fråga vilken 12-åring som helst däremot, så vet de exakt vem detta är. Det här är nämligen Slenderman. Ett väsen som uppstått och skapats på internet. Inte med intentionen att skrämma och bli en egen vandringssägen, men som har fått sitt eget liv där ute på internet. Och honom har vi nu också mitt ibland våra andra väsen. Så, har det dykt upp några fler frågor kring detta? Det här var ju liksom en liten introduktion kring sägenplatserna och lite vår verksamhet, men det kanske har dykt upp några fler frågor. Nej, det var ganska uttömmande den senaste frågestunden. Mm. Nu ska jag som sagt fortsätta med lite mer konkreta exempel, förutom då våra sägenplatser. Utanför Stavsjö, Ljungby, så finns det två sjöar, Klockesjö och Skinnesjö, och där har vi ett ljudspår som är en 3 kilometer lång skogsslinga.
Och längs med den här slingan så har du möjlighet att möta folkliga berättelser. Allt ifrån göken till näcken till tomtar. Och man gör detta via en app som använder GPS-koordinater. Och det här är en... det här är någonting som bara kan upplevas fysiskt på plats. Så det innebär att du behöver ta dig ut med din telefon med den här appen för att kunna ta del av det här ljudspåret. Det här är ett projekt där vi fick projektmedel från Länsstyrelsen Kronoberg och den lanserades 2013. Och när du tar dig till parkeringen som ligger precis nere vid vägen så sätter du på din telefon och du får upp en karta med en liten prick som visar var du är. Sen följer du kartan och när du börjar närma dig en sån här skylt så händer någonting. Då börjar appen först att låta lite märkligt. Du får en ljudbild kopplat till det du ska höra. Och när du kommer fram så dyker det upp en fantastisk illustration. Och man får lyssna till Per Gustafssons stämma som berättar i det här fallet om näcken som bor nere i sjön. Och det här är, jag har varit ute och gjort det här spåret flera gånger och tittat till det tillsammans med vänner men också själv. Och det är helt fantastiskt när du går själv, du har din telefon, du har dina hörlurar i och helt plötsligt så hör du som att i skogen det är någonting där, det är någon röst där, det är någonting som kryper och så kommer du fram och får höra den här berättelsen som kan nästan få håret att resa sig på armarna, om man är själv i alla fall. Men vi har också fått in människor som har varit ute och gjort detta som har varit familjer som berättar att det har varit en fantastisk utflykt. Man har tagit med sig en telefon som man har haft till alla. Och så har man då som en liten skattjakt följt de här ledtrådarna på kartan för att ta sig till berättelserna. Och det här är ju en digital lösning som du måste befinna dig på platsen. Det här är ingenting som du kan sitta hemma och uppleva utan du behöver ta dig ut till Stavsjö till det här ljudspåret. Men slingan går längs med ett traktorspår så är ändå relativt tillgänglig. Och jag vet att den här tekniken som används till detta, det liknar ju den som ni kanske känner igen från Pokémon Go till exempel. Att det är ju så att den är helt beroende på GPS-koordinater och på att jag rör mig som användare, att jag använder den för de ändamålen. Och den här har ju också behövt uppdateras för 2013, den GPS-tekniken som fanns då, den är ju idag mycket mer exakt, vilket gör ju att vi har fått justera och ändra om lite när kommer de här ljuden till. För tanken är ju att när du vandrar så kommer ljudet innan du kommer fram till själva berättelsen. Så att det har liksom varit ett litet sånt att vi har varit ute och testat och sen har vi fått återkoppla till apptillverkaren och, eller programmeraren då och sen hitta lösningar på detta. Är en fantastiskt rolig lösning och ett väldigt miniformat. Det är 3 kilometer, kanske inte låter så mycket, men när man är ute och går där tillsammans, det tar ju en, det är ju en eftermiddags- eller förmiddagsaktivitet. Och den berättelsen som lyfts fram är ju valda för att passa i sin, ja, där de befinner sig helt enkelt. Så att höra om göken och hur göken i folktron har varit sedd på, det är fantastiskt. När man dessutom kan vid vissa tider på året faktiskt höra göken också där ute. Ja, jag tänker, ni hade så mycket kloka frågor så jag tänker att jag öppnar, vi tar frågor här. Istället för jag tror att det är bättre än att jag bara pratar på. Ja, men jag tror att vi går vidare så kan vi kommer ju också ha breakout rooms och lite sammanfattande diskussion i slutet så kan vi ta det då. Ja, men jättebra. Jag skulle säga en sak till om det här ljudspåret. Och det är också precis som med våra sägenplatser att jag som besökare behöver ju aktivt ta ett... Jag behöver aktivt vara med och skapa den här upplevelsen. Och det är lite det här vi pratar om mötet. Nu möter man ju inte en fysisk berättare. Men du möter ju berättelsen och det är jag som behöver ta mig till berättelsen. Jag behöver använda tekniken för att det här ska uppstå. Och det samskapandet kommer jag prata lite mer om längre fram också. Men jag ser det som en jättestyrka i hur vi har arbetat här. Att som besökaren så är du med och skapar det här tillsammans.
Men jag går vidare till berättarskatten. Just nu är den här delen av Sagobyns verksamhet vilande på grund av att vi håller på att byta hemsida. Men det här är en samling, ett arkiv kan man säga, av olika typer av berättelser. Sagor, sägner, livsberättanden som finns sparade på en hemsida under namnet Berättarskatten. Privatpersoner kunde antingen skaffa sig ett inloggningskonto och själva ladda upp sina berättelser eller ringa in sin berättelse. Och den nya versionen som vi jobbar med ska bli lite mer kompatibel för dagens användande. För att vi har ju bland annat märkt att idag är ju det rörliga materialet, även om podden också har fått sitt uppsving, ju det här med det talade. Så att se den som berättar finns också ett jättevärde i, så det håller vi på att titta lite på. Och jag tänkte att ni ska få följa med till hur den såg ut, berättarskatten. För tyvärr kan jag inte riktigt dela med mig om hur den kommer se ut. Men den såg ut som så här. Att här kunde man då logga in med sin användare. Och här fanns då möjligheten att komma vidare till hur man ringde in. Men att här låg sen alla berättelser. De senaste inlagda, de mest populära. Man kunde söka bland kategorier. Historiska berättelser till exempel. Och få upp då de som var taggade då med samma genre. Och det här är ju en fantastisk skatt på många sätt. Den har ju en jättebredd att vi kan använda den både mot skolor men också mot äldrevården för att belysa bredden på berättandet och hur många olika sorters berättelser det finns. Och den är ju också väldigt unik i och med att vi har blandat. Det är inte bara folksagorna eller sägnerna, utan här är också det egna livsberättandet. Till exempel Monica Eriksson här som har berättat om sin mormors mormor. Ett fantastiskt vittnesmål kring en epok som inte finns längre. Och även om det berättas av Monica så är det ju ändå inte så långt tillbaka. Och när vi ska flytta över berättarskatten till lite modernare då, så vill vi som sagt ha möjlighet att man både ska kunna skicka in sitt berättade material där det bara är rösten, men också att man ska kunna då få se det som finns. Och det vi håller precis just nu i skrivande stund på och tittar på olika lösningar här, men här handlar vi ju om någonting som ska in i en helt ny plattform. För det som den gamla hemsidan var byggt på, den var byggt på ett visst sätt. Och nu ska vi in i en WordPress-mall. Och då funkar inte alls det gamla, till exempel. Så där blir det ett jättestörre jobb med att flytta över som blir mer tidskrävande. Men som också gör att vi kommer gå igenom allt material. Och det tror jag är jättebra när man också har personal som inte... Jag tror det är ingen kvar här nu länge som var med och skapade detta. Då får ju alla vi en möjlighet att sätta oss in igen i vad är grunden i berättarskatten. Och samtidigt är det också viktigt att varför blev det här till? Jo, men det var ju för att skapa en samling av berättelser för framtiden, men också för samtiden att samla in berättelser på. Och då ska vi vara trogna till det fortsatt också. Då får man ju titta vidare på det. Och som sagt, tyvärr, jag hade hoppats att jag hade haft någonting att visa er hur det kommer se ut idag. Men det är ett jättespännande arbete att se hur vi kan flytta in det här i modern tid. Och också det här med, som jag sa, användningsområdet har ju blivit mycket större också. Hur man kan dela med sig av detta till privatpersoner kan ju gå in som sagt och lyssna också. Skolor och som jag berättade, äldrevård och sådär. Så att det är en spännande och fantastisk liten pärla som vi har där. Jag gjorde så, Victor, att jag gick vidare. Det var okej. Okay. Jo. Nu tänkte jag prata lite om geocaching. Och för den oinvigde så kan jag ju berätta att geocaching är en internationell företeelse. Det finns över, jag tror det är nästan hela världen det här förekommer. Det är en extern aktör som man kan hitta på geocaching.com. Som tillhandahåller en tjänst där privatpersoner ges ut på skattjakt helt enkelt med hjälp av en GPS eller en GPS-app. Och det här anammade Sagobygden för ett antal år sedan. Jag vet att det här är något som ligger Per också varmt om hjärtat.
Så jag ska göra mitt bästa nu för att återge fantastiskt. Jag också tycker att detta är. Vi har nämligen gömt i sagobygden 20 sagokascher. I varje kasch så finns det en berättelse som anknyter till just den platsen. Och den finns på svenska, engelska och tyska. I varje kasch så ligger också en liten lapp om vad geocaching är och vad sagobygden är på språken, de olika språken. Och också en liten skatt. För det är ofta så att när man kommer dit så får man ta med sig en liten skatt och lägga tillbaka någonting själv. Och så finns det också en loggbok. För att använda detta så behöver du en användare, till exempel på geocaching.com, och GPS-koordinater då för att kunna ta dig ut på skattjakten. Vi har också en multicache som ligger i Långhult som är en 24 delar lång cache där man då hittar olika delar och ger sig ut på en riktigt ordentlig skattjakt. Och varför den ligger i Långhult? Jo, men det är ju för att Sveriges främsta sagoberättare, Mikael i Långhult, kom därifrån. Och som sagt, som användare behöver man ju antingen en gammal hedlig GPS eller en smartphone med till exempel geocaching.coms egen app då, där man kan ta del av de här GPS-koordinaterna. Det finns väldigt många värden när det kommer till att använda geocacher. Dels ger du besökaren den här upplevelsen av att jag är ute och letar efter någonting, det blir en skattjakt. Och man får ta del av en berättelse. Och den vanligaste geocaching-användaren skulle jag säga kanske har avsatt en helg för att resa till ett område de inte känner till för att hitta cacher och ge sig ut på skattjakt. Och då kanske man snubblar över en av våra utan att egentligen vara ute just för att hitta sagobygdens cacher. Och då helt plötsligt så får du en berättelse som levandegör landskapet. Och det är ju likadant om du är ute med familjen till exempel och letar cacher och helt plötsligt hittar du en nästgårds. Och du inte hade någon aning om att det fanns en stor sten där det var en orm inbäddad i. Ja, men då levandegör man ju landskapet där på ett jättefantastiskt sätt. Och du får också som sagt en naturupplevelse. Du får en gemenskap, antingen att du gör detta i grupp eller när du då har hittat en cache så får du logga din användarnamn i den lilla loggboken och sen också inne på den här hemsidan geocaching.com. Och då helt plötsligt blir det ju en del av många som har hittat den här cachen och tagit del av berättelsen. Och vi har faktiskt många besökare som har hittat oss via en cache. Att de har varit ute och geocachat, hittat en av våra cacher, läst. Det finns ett sagomuseum i Ljungby och så har de kommit och besökt oss. Så man ska inte underskatta marknadsföringsbiten i detta. Och jag tror att museer som har möjlighet till att sätta ut en egen cache. För då behöver du ha en premiumanvändare för att kunna lägga ut en cache. Det är ju ett sätt att locka människor att upptäcka kulturarv som de annars absolut inte hade hittat. Och det här är också väldigt stort internationellt. Det är väldigt mycket tyskar och nederländare idag som har detta som stor hobby. Så det, ja men det är övergripande stort. En stor rörelse helt enkelt som man kan då ha möjlighet att hoppa in på och åka lite snålskjuts på om man vill se det så. Det viktiga är att tänka på att geocaching är en extern aktör. I de andra exemplen som jag har fått här tidigare så har ju det varit vi som har köpt in en programvara som vi har liksom kunnat forma efter våra önskemål till viss del. Här har vi att göra med en aktör som själv bestämmer över sina förhållningsregler, hur de vill jobba med sitt material. Och det gör ju att man måste hela tiden vara på tårna och hålla sig uppdaterad kring vad som gäller. En bra sak dock med det här systemet är också att när någon har besökt en cache och man loggar den så kan man också på hemsidan tala om det har hänt någonting, om någonting har gått sönder eller flyttat eller inte går att hitta. Vi har ju till exempel här nere i Småland att vi har väldigt mycket vildsvin som tycker om att flytta på våra burkar ibland. Och då är det jättebra att användarna kan ge oss den feedbacken. Och här är underhåll också en viktig del. För att en cache kan ju ha sommaren nu 2020 när jag tittade så har ju de populäraste av våra cacher, de kanske har haft 15 besökare i månaden spritt på kanske de mest populära skulle jag säga. Vi har 15 som är liksom de som oftast får besökare kanske. Och där är det jätteviktigt att vi ser till att det är uppdaterat. Så att när du kommer dit som besökare att du möter något som är i ordning helt enkelt.
Och på bilden här som är intill här så är det vår berättare Anna Liljekvist som har varit ute på geocaching-tur och hittat en sån här liten cache som hon håller upp. Mm. Jag tycker själv detta är jätteroligt och sysslade själv med detta innan jag började här på Sagobygden. Så att jag har ju lite som mål att jag ska försöka besöka varenda vi har här. För att just nu har vi en ideell som heter Göran som hjälper oss att hålla efter de här. Men detta är något man kan ha på sin bucket list kanske. Ta alla våra geocacher. Och nu ska jag berätta om det lite av något av det senaste som vi arbetar med här på Sagobygden. Och det är muntligt berättande med digitala verktyg. Det är en del i vårt Skapande skola-program sedan 2019. Och det är faktiskt ett projekt där vi har fått medel av Riksantikvarieämbetet. Och det är vi jätteglada för. Det har gjort att vi har kunnat utveckla vår verksamhet och erbjuda en annan typ av berättarupplevelser ut mot skolorna. I korthet så handlar det om att eleverna får skapa digitala sagofilmer efter att ha arbetat med en folksaga eller en sägen. Och fokus ligger fortfarande på det muntliga berättandet. Vi jobbar med minnesteknik, vi jobbar med hur du använder rösten för att förmedla berättelsen med sina egna ord. Men vi har tagit bort det här momentet med pressen att stå inför en grupp och berätta. Det kan vara illa nog att visa upp en film man har gjort, men vi lägger fokuset där. Och berättarpedagogen håller i ungefär 1,5 dags undervisning för eleverna. Och då ingår det både en berättarföreställning där de får höra och välja en berättelse. Och sen då hur man arbetar med de olika röst, minnesteknik, skriva sitt berättarmanus, rita upp sin saga. Och vi tillhandahåller då en klassuppsättning med iPads och mikrofoner och stativ för klassen att arbeta tillsammans med. Eller arbeta med. Och i de yngre åldersgrupperna har de fått jobba 2 och 2. Och i de lite äldre får de arbeta självständigt. Och på bilden här så ser ni någon som är fullfärd med att arbeta i den programvaran som vi har valt. Då har vi valt det som kommer med iPaden, nämligen Movie Maker. Det är även ett program som de flesta barn faktiskt idag har någon form av relation till. För de flesta har suttit med det hemma kanske. Eller man i skolan har gjort något litet projekt. Men här där rösten blir så viktig så är det många som blir också lite förvånade att de inte jobbat så tidigare till exempel. Nu ska vi se så vi får nästa. Och i höstas så var jag i Älmhults kommun och arbetade med International School of Älmhult och Älmeskolan. Och de valde att fokusera på sina lokala sägner. Och om allting funkat nu så ska jag nu lämna över till Sandra, lärare på Älmhults internationella skola. Hej Sandra, vad kul att se dig. Det var ett tag sedan vi såg så här, vad roligt. Jättekul att se dig också. Och då är frågan om jag ska sluta dela bild så att Sandra syns helt, eller vad säger ni? Det blir väl bra. Ja. Om jag nu är jag så nervös, jag ska trycka på stop share här. Så. Ja, hej allihopa. Sandra heter jag. Jag sitter alltså här mitt i Sagobygden i Älmhult. Och jag jobbar på en internationell skola här. Vi är ju i hjärtat av IKEA. Och det fanns ett behov av en skola där medarbetare kunde sätta sina barn när de var här och jobbade på kontrakt under ett antal år. Så vi började som en väldigt, väldigt liten skola. Men har nu vuxit och är runt 500 elever, så vi har både förskola, låg- och mellanstadie och högstadie. Så all undervisning sker på engelska. Och vi har samarbetat med Sagomuseet vid ett flertal tillfällen. Vi har haft berättarföreställningar och nu i höstas så var vi med vid den här muntligt berättande med digitala verktyg. Så Ellen kom ut under ett antal dagar och höll den här workshopen i min klass och i parallellklasserna. Så jag undervisar i en motsvarande årskurs 3. Och sedan var Ellen även i årskursen över, så motsvarande årskurs 4. Och
i med att vi håller allt på engelska och väldigt liten andel elever som kan svenska, så fick Ellen helt enkelt köra sägner och instruktioner på engelska, och hon gjorde ett fantastiskt jobb. Och ja, du är ju jättevan, Ellen, att berätta de här sägnerna och har gjort det så många gånger, men nu fick du alltså improvisera och köra dem på engelska, och det var, ja, jag var väldigt imponerad. Och just det här att vi ville fokusera på lokala sägner bottnade mycket i det som fjärdeklassen jobbade med. Vi är ju en IB-skola, en International Baccalaureate, så vi har ganska tydliga ramar kring olika teman som vi jobbar med. Så den klassen skulle precis dra igång ett längre tema om legender och myter, lokal anknytning, men också hur människor under historien har uttryckt sig genom berättande och hur man har förklarat naturliga händelser i form av sägner. Så det var en väldigt fantastisk uppstart för deras tema. Och sedan, i och med att det fanns pengar för några klasser till, så hakade vi på också. Och det var en fantastiska dagar. Och det var så roligt att se att elevernas engagemang och intresse var lika stort för den digitala biten som för själva berättandet. För Ellen varvade ju med att berätta lokala sägner med, då, som du nämnde, olika övningar för hur man använder rösten och berättarteknik. Men också sen så fick de ju välja en sägen som de fick rita en bildserie till i grupp, och sedan fota med iPad och spela in där de berättade sägnen. Och sen så lämnade du oss, Ellen, och satt och jobbade ett par dagar och satt ihop detta till filmer som du sedan delade via en länk, så vi kunde titta på i efterhand. Och bland annat så berättade du den här Karins sten för oss. Så den var en av sägnerna som eleverna kunde välja att återberätta. Så jag tyckte det var roligt, i och med att det känns som att det blir mindre och mindre berättande även i skolvärlden. Såklart läser man böcker, men det känns som att man går mer och mer ifrån högläsning och att istället använder man digital teknik och visar på storbildsskärm. Men att de här eleverna var så fascinerade av att sitta och lyssna. Och feedbacken efteråt var ju, allt var positivt, och det enda som kunde blivit bättre hade varit om det hade varit längre. Så det visar verkligen på hur viktigt berättandet är och hur barn fortfarande upplever att bara sitta och lyssna, vilket mervärde det ger. Men sen också då att de kunde kombinera det med modern teknik och, som du sa, Ellen, Movie Maker, som de använder vid. Men den här gången blev det på ett annat sätt. Så en väldigt uppskattad aktivitet. Och i vår klass så gick vi vidare sen närmare jul med ett tema mer om hur man uttrycker sig, så vi jobbade mycket med, vi kombinerade med idrott där barnen fick göra egna danser, man uttrycker sig i dans, i musik, de skrev poesi, vi jobbade mycket med bild och hur konstnärer uttrycker sig, och då kunde vi knyta tillbaka till och prata om hur de hade uttryckt sig när sagobygden var här i form av sägner. Så det är ju någonting man kan ha med som ett långtgående projekt också, och även återkoppla till när man fortsätter med andra typer av berättarövningar och skrivuppgifter. Så vi var fantastiskt nöjda, och vi hoppas verkligen att vi kan samarbeta mer igen.
vet inte om det är någon som har några frågor om skolbiten. Nu har jag också koll på chatten här, nu dyker den upp för mig också. Jag tänker det, jag har också ett litet moment att vi tar lite spörsmål här på slutet. Så om du är kvar Sandra, så kanske man, om man har kommit på en fråga, så kan man ställa den. Toppen, vi börjar vara lite på tidsbrist, så vi får köra på lite. Men då tror jag att vi kan hoppa den filmen som jag skulle bara visa ett exempel på hur en sån här film kunde bli med eleverna. Men jag tänker då hoppar vi den. Men lägg ut en länk i chatten. Vi kan väl se om det funkar att göra så. Jag vet inte hur vi kan ta det på slutet också. Det går ju att titta på. Om inte annat så ser vi till att den finns tillgänglig sen på sidan efteråt och chatten. Sådär. Ja, men jättebra. Det är nämligen en våra kulturskoleelever här som vi har. Vi har nämligen muntligt berättande i Ljungby kulturskola. Så de barnen, den filmen, den får jag visa. För jag har ett tillstånd från föräldrarna att dela med mig av den. Den finns också på vår YouTube-kanal om man är intresserad av att se den där. Och nu kom det med versaler i chatten. Filmen vill man se. Jaha, men då tänker jag att då tar vi och visar elevernas film. Den är rätt lång. Jag kan ge lite introduktion. De här eleverna som ni ska få se nu, det är Tove och Camilla som är två av våra elever på muntligt berättande här på Ljungby kulturskola. Och de fick i uppdrag att spela in en film baserad på en folksaga, så det är inte en sägen. Och det här görs då i samma lokaler som kulturskolan har sin övriga verksamhet. Så i bakgrunden kommer ni höra lite komp av piano och fiol. Hoppas det bara tillför någon extra krydda eller så. Så tänker vi kan ta de två första minuterna så får ni en liten känsla för hur det kunde bli. Det var en gång en pojke som inte var lycklig. En dag så gick han och frågade sin mamma. Mamma, varför är jag inte lycklig? Jag vet inte, sa mamma. Fast du kan fråga världens ände. Han vet nog det mesta. Så en dag så packade pojken sin matsäck och sina saker och begav sig iväg. Han gick och gick. Och till slut så började det bli mörkt. Han satte sig ner på en bänk för att äta lite. När han såg två gullysande ögon i en buske. Pojken blev livrädd och försiktigt backade bakåt. Och de två gullysande ögonen hoppade ut och det kom ut en varg. Snälla, snälla, ät mig inte, skrek pojken. Men vargen sa, jag tänker inte äta dig. Men vad gör du här ute så sent på natten ute i skogen? Jag ska till världens ände och fråga varför jag inte är lycklig. Men vänta, vänta. Kan du ta en fråga från mig också? Varför har Gud skapat ett sånt vackert och fint djur som jag? Som inte får någon mat utan behöver jaga varenda dag. Och jag orkar inte och varje dag jaga efter maten. Ja, men såklart jag kan, sa han. Och gick vidare. Han gick i dagar och nätter. Så tror jag ni fått en liten bild av hur det kan bli. Så, och som sagt, denna och faktiskt fler från kulturskolan finns på Sagobygdens YouTube-kanal. Så söker man på Sagobygden _ The Land of Legends Sweden så ska man kunna hitta oss på YouTube. Då ska vi se, då ska jag dela igen. Så om vi var lite på en tidsfrist så ska vi ta oss vidare, tänker jag. Jag hade bara lite kort egentligen kvar. Sociala medier. Sagobygden var väldigt tidig att skaffa sig en Facebook-sida. Så vi är kanske en av dem som har funnits till längst där ute på Facebook. Och det är där vi har flest följare. Så därmed naturligt att vi har verkat mest där med vårt online-material, våra livesändningar och så. Och vi har även lagt upp lite kortare sagostunder. Både på Facebook och YouTube och Instagram. Och det här med kortare och längre material, det tror jag vi alla känner till, att man interagerar ju olika med de här materialen.
Och vi är som sagt en liten institution. Vi har inte kanske möjlighet att det är en person som bara jobbar med detta. Men man får nog tänka och skräddarsy lite efter eget huvud. Vad som passar. Det jag ville komma till är att berättandet är så närvarande på nätet. I och med att vi kan ta till oss berättelser från hela världen idag. Och vi kan också dela dem vidare. Och det märker ju vi att berättar vi korta spännande historier på Instagram. Ja, men då får de mycket spridning. Människor delar vidare. För vilka berättelser jag delar vidare säger ju så mycket om vem jag är. Man bygger ju liksom sig själv idag lite på vad delar jag med mig av. Och kan vi då dela spännande material som gör att man vill, ja, men jag vill identifiera mig med det jag ser på sagobygdens sidor. Ja, men då får vi större spridning och möjlighet att sprida det muntliga berättandet. Lite pågående projekt. Vi har något som heter Livsviktiga berättelser, som är ett projekt som leds av min kollega berättarantikvarien Lina Midholm. Och det är precis i startgroparna, men där handlar det om de här livsviktiga livsberättelserna och hur man ska kunna samla in dem och dela med sig av dem. Kanske kring platser som har betytt mycket för människor genom olika tider via QR-koder och GPS-teknik. Så det är ett projekt som är precis i sin start. Vi håller också på tillsammans med ISOF att ta fram en nationell sägenkarta för barn och elever i skolan kopplat till våra svenska landskap. Så att man ska kunna gå in och ta del av två sägner från just det landskapet man är intresserad av att veta mer om. Nästa vecka så kommer vi sjösätta vårt arbete med våra digitala guidningar på Sagomuseet. Att vi kommer spela in både guidningar mot skolan men också mot föreningar och mer vuxen publik. För att kunna sprida våra guidningar ännu mer. För nu känner vi att det är länge sedan vi fick guida här nere på museet och det vill vi få ut på olika sätt. Och de här digitala guidningarna ska göras tillgängliga på en plattform då som ligger bakom en form av betalvägg då, så att man får betala en liten summa för att kunna ta del av guidningen. Och tanken är att vi vill att du ska känna att du är som att du är på besök hos oss. Att du får följa med en guide in i vårt museum. Och vi fortgående har en digitalisering av vårt Skapande skola-program. Men också att vi erbjuder oss att dyka upp via, som det här mediet, via Zoom för att tillhandahålla Skapande skola-program. Så. Lite avslutande tankar. Och här ser ni för övrigt en bild på mig och min kollega Tina när vi är ute och spelar in Sagor i skogen som är ett av våra Skapande skola-program. Berättelsen, den levande gör ju och befolkar vårt kulturarv. Att använda berättelsen för att skapa där det kanske finns ett tomrum, där det finns någonting att berätta men man har liksom inte riktigt satt fingret på det. Det gör ju berättelsen. Och dessutom att den befolkar ett kulturlandskap till exempel blir ju så mer levande än sägnerna får ta plats i det. Och i den digitala eran är ju berättelsen jätterelevant som jag berättade innan här. Att vi ser ju att man delar vidare. Och det tror jag ni kan känna igen er i. Att när jag delar vidare en story på Instagram så är det för att det är någonting jag brinner för. Någonting som väcker något hos mig. Och där behöver vi vara och verka för att dela med oss av berättelser. Besökaren är med och skapar upplevelsen. Att även om det är statiskt mycket i det digitala, att det är en färdig, paketerad historia, så måste besökaren ändå vara med och göra beslutet att ge sig ut på jakten, till exempel på de här geocacherna eller vad det nu må vara. Digitala lösningar kan skapa tillgänglighet. Det är inte säkert att de gör det, men de kan vara ett sätt att nå människor som annars inte har möjlighet att nå eller träffa oss. Men som i ljudspåret till exempel, där är det en lösning som du måste vara på plats för att göra. Men samtidigt så har vi möjliggjort och tillgängliggjort kulturarvet på ett spännande sätt för de som har möjlighet att ta sig ut. Som jag nämnde innan, det här långsiktiga lösningar leder också till med långsiktiga, alltså till långsiktiga investeringar. Jag kan nog inte trycka nog på det att när vi går ut och väljer aktörer att arbeta med att ta fram material, tänk inte bara nu, tänk 10 år, tänk 3 år, tänk längre fram.
hur kan det här bli någonting som får leva kvar? För de exemplen ni har fått se här nu, det är ju sånt som fortfarande efter 10 år, även att vi har uppdaterat det självklart, men det är ändå saker som lever kvar för att de har varit långsiktiga. Vi hade till exempel ett spel som man kunde ta del av på vår hemsida som ju inte har fått flytta med nu till exempel, för att vi kände att nej, men det hör till den tiden när det var aktuellt att ha ett sånt spel som låg i webbläsaren och man kunde gå på väsenjakt, tror jag det handlade om. Men det har inte fått följa med, för att idag finns det inte någon användargrupp för just det. Möten i fokus har varit viktigt för oss, att när i berättelsen, att även om du inte möter den fysiska berättaren så ska du ändå känna att du har fått möta något annat mänskligt, du har fått möta en berättelse. Levandegöra arkivmaterial. Nu knyter jag lite an till det här med Gunnar Olof. Att jag tror att många institutioner sitter på arkivmaterial med den lilla berättelsen. En sägen eller ett föremål som har en berättelse. Som om den berättas så gör den så himla mycket mer med det materialet vi har. Så jag tror inte man ska vara rädd att rota i sina arkiv och hitta de här berättelserna. Som kanske har blivit bortglömda och som behöver komma till ytan igen. Och slutligen, den goda berättelsen lever kvar. Och det här tror jag vi alla kan känna igen oss i, att även om vi har med oss kanske bilder och vi har köpt någonting i en museibutik, så det som lever kvar hos oss, det är den här goda berättelsen. Någonting vi fick veta, höra, se, som blev en bra berättelse som vi delar med oss av till andra. Och det tror jag är grunden i varför muntligt berättande är så viktigt. Att via den goda berättelsen så når vi fler, och vi har också möjlighet att beröra människor. Ja, jag låter det vara mitt slutord. Har man fler frågor och är intresserad mer, och har man liksom lite så specifika teknikfrågor och sådär, sånt som jag i skrivandet stund här och kanske inte kan delge, så får man jättegärna höra av sig till oss, så ska vi säkert kunna hitta vidare